Hej, Peter Sunde Kolmesopp heter jag och jobbar på Flatter som är ett litet mikrobetalningssystem. Och jag ska prata med er lite om hur saker förändras. Och saken är det att vi sysslar ju alla med teknik och vi vet att teknik förändrar sig väldigt fort. Men en sak som vi brukar missa det är att sätta de små förändringarna i större kontext. Så det jag skulle vilja berätta är ju hur jag har gjort förut och hur jag tycker att människor borde göra när ny teknik kommer. Just att zooma ut lite och se vad som förändras i samhället förutom just den lilla biten teknik som förändras. Så jag hoppas vi syns på Kamp Digital snart. Tack!